Då verkar det som att vi har ett namn. Alla har sagt ja. Det är skitbra. Det gungande svaret. Här sitter vi. Nej, jag tänkte inte att vi tog beslut där, va? Nej. Alltså, gungande svaret. Vadå? Ja, men dels att det liksom är väldigt så här otydligt för de som inte har läst hela Bibeln. Och så här, nu ska jag jobba utåt liksom, och jag kommer att fatta det. Och sen ett svärd, alltså det är värsta krigssymbolen. Jag trodde vi var för fred. Ja, men det ljungade för att svärdet, jag tycker det är en tydlig symbol. För att man dödar någon. Nej, men det är inte ett sånt svärd. Det ljungar i luften. Ja, men jag aldrig har sett en bibel. Hur ska jag veta då att det ljungar i luften? Svärd är ju... Ja, men det är ett jättebra tillfälle för att förklara för människor. Ja, men det är väl inte tydligt. Ja, precis. Alltså, vi vill göra något ordentligt. På något sätt, konfrontera ondskan i den här världen. Ja. Alltså, och jag har läst den här som Fisken i vattnet. Och då är det, alltså, de säger att det är jättebra att ha en sån ingångsreplik, liksom. Att börja samtala med. Ja. Alltså, det blir bara en sån föreläsning. Jag ska ha en föreläsning då om första Mosebok. Nej, men det känns som att det är intresseväckande namn liksom. Nej, jag tycker vi ska heta Duvslaget. Duvslaget? Yes, mycket mer fredligt liksom. Fredsduvan, duvan som kommer till Arken. Men vadå Duvslaget? Äter fler duvor? Duvan Anden. Ja, men det är väl inte det. Nej, men det är där de bor liksom. Och duvan är en fredssymbol som bor för anden. Men alla kan inte om duvuppföring. Jag skulle tolka att det var duvslag som ett slag. Liksom. Det låter ju mer liksom konfrontativt och så här krigiskt. Framförallt konstigt, ska jag säga. Kan vi ta något namn som liksom ingen kan stöta sig med? Som är liksom... Nej, men... Olivkvisten. Ljungande bara. Lichtenstein? Licht, ljus på tyska. Jag tycker det ska vara något på svenska. Ja, men... Bara något tjejnamn kanske bara. Du brukar alltid vara killnamn på grejer. Då kan man ha bara tjejnamn. Man kan ha till exempel Agnes. Ja, kolla av det! Kommuniteten. Alltså jag känner ändå för att duva liksom en tydlig fredssymbol. Så jag vet inte, man ska kunna säga duva på hebreiska. Hayonar. Hayonim, duvorna. Hej! Jag tycker att det ska ha en logga också. Men bild. Att man kanske tänker med en symbol och inte bara. Det är ju fisk! Nej, det blir ju jättekristet! Nej! Hej! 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 Men kan jag så här Luthers Freundin av Charlottenburg? Jag blir tokig! Alltså, du kommer så mycket tokigt här. Du då? Du bara sitter som en idé förut och så här. Ja, men jag kommer på det här! Ingenting som du säger är bra! Och du då? Och du säger, ja, men vi ska ha såhär andra halleluja och vi ska hitta på det här och det här. Kommer något vettigt? Och du ska känna så mycket och tycka så mycket. Åh, jag tycker så här. Det här känns bra. Det här känns. Vi måste ju komma överens om någonting. Och du ska vara så internationell. Och du ska ha tyska namn, hitta vittan och pink. Vad ska det vara? Men vi måste ju liksom, vi måste hitta någonting. Spelar någon roll egentligen vad vi heter? Spelar någon roll? Kan vi bara enas? Vi hade spånat massa bra saker här. Vi hade ljungande svärdet. Folk var ganska överens. Okej? Okay? Kan vi enas om någonting? Kan du vara tyst? Snälla! Ljungande svaret är okej? Okay? Alla nöjda? Alla glada? Alla bra? Bra, okej? Syskon, bröder. Och systrar. Det låter ju bara som så här frimurarorden. Typ, finns det något som är på palestinska eller judiska och arabiska och hebreiska, att det blir som lite fred mellan i den här konflikten också? Shalom!